Nästan 11 000 om Double Exposure vinner. För på V75, ni kan kika ut i högerkant, så har ni det där. Och med dubbel odds också som rullar på. Och vi har mindre minuten kvar, så att lycka till ni som har chansen att ta hem lite pengar den här eftermiddagen. Då rullar startbilen och det är klart för start, lopp 12, V75-7, V55, dagens dubbel 2 och V33. Tack för festen, stoeliten. Åtta av våra bästa ston tar plats bakom startbilens vingar. Vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Starten har gått i dagens 12 lopp, V75-7, kvick öppning från 5, Dear Friend, som avgör spetsjakten på ett kick. Leder före 2, Annabelle Dimanche, 7, Double Exposure. Sedan som fjärde, 6, Shadow Gar. Där bakom som 51, Dibaba, placerad i tredje ytter. Sedan 9, Unique Juni. Fortsätter invändigt, gör Erik Berglöf, 10, Quantanamera. Allra sist i fältet, 8, Yn Etualgar. På väg upp till passeringen för 500 meter, leder gör 5, Dear Friend. Öppnar halvvarvet efter kilometertiden, 1.13,2. Snett ytter 7, Double Exposure. Rygg på ledaren, 2, Annabelle Dimanche. Andra ytter 6, Shadowgar. Trea på innen 10, Quantanamera. Tredje ytter för 1, Dibaba. Näst sist i fältet återfinns 9, Unique Juni. Allra sist 8, Yn Etualgar. 5, Dear Friend, dirigerar det hela på väg upp till passeringen för 1000 meter. Har snett på utsidan 7, Double Exposure. Varvet efter kilometertiden är 1.14,8. Strax ger de sig ut på slutrundan i stoeliten i V75-ans sjunde och sista avdelning. Det är 5, Dear Friend, som leder. Utvändigt 7, Double Exposure. Rygg på ledaren 2, Annabelle Dimanche. Andra ytter 6, Shadowgar. Trea inner 10, Quantanamera. Tredje ytter 1, Dibaba. Sist på innen 8, Yn Etualgar. Sist i andra spår 9, Unique Juni. Så aviserar Torbjörn Jansson anfall med ett Dibaba. Ett Dibaba på gång i tredje spår. Samtidigt som ledande 5, Dear Friend, passerar 1500 meter. Klockan stannar på 1.14,6. Snett ytter om ledaren 7, Double Exposure. Först i tredje, ett Dibaba. Tvåa i tredje, 9, Unique Juni. Trea i tredje spår, 8, Yn Etualgar. Fast i andra ytter, 6, Shadowgar. Fast i rygg på ledaren 2, Annabelle Dimanche. In i slutkurvan, det är ledning för 5, Dear Friend, som har 350 meter till mål. Jobbar vidare ut i spåren, gör ett Dibaba. Utvändigt om ledaren 7, Double Exposure. Tvåa i tredje, 9, Unique Juni. Tre hästar praktiskt taget i bredd i utgången av slutkurvan. Först in på upploppet 5, Dear Friend. Utvändigt 7, Double Exposure. Längre ut 1, Dibaba. Det är två toppston som gör upp en seger med övertag i andra spår för 7, Double Exposure. 7, Double Exposure avgör upp på väg mot segern. I sulken sitter Örjan Kihlström. Ja, det blev snabb revansch för Kihlström Redén. Ja, det blev lite plåster på såren. Såklart va. Gör ju fantastiskt bra jämt den här mannen. Hon är ju otroligt stenhård och får gå utvändigt. Jag tror inte att Dear Friend är så speciellt gynnad av de här förhållandena. Kanske inte går i ledning heller egentligen, eller? Ja, men det såg ju sist. Mm. Ja, jag förstår vad du menar. Men alltså just det här att... Vi går ner till backen direkt, för Matteus har fått Daniel Edén vid sin sida. Ja du, vad säger du efter den här segern, efter den här uppvisningen? Jo, men det var bra. Det var bra. Såg lite loj ut för att vara
dubbel i sista sväng här och hon tog ju fram kämpaglöden ordentligt och visade vem som är bäst bland stona, kan jag tycka. Det är nog inte så många ston som gör om det där. Vad tror du, Daniel? Nej, de tvivlar väl för att hon hade några plumpar här på slutet, men hon är bra. Hur summerar du allting? Du är på väg hem just nu. Hur summerar du storkampionatet i år för din del? Ja, nej, men jag hade bra feeling under loppet, men vi fick stryk av två bättre hästar för dagen och nu får vi hem och kolla då, så att allt är okej och det, men ja, trea i storkampionatet är inte så tokigt. Det är klart att vi vill vinna, men trav är trav. Men det är klart att man kanske inte vill säga efter och så vidare att det var någonting som inte var rätt. Men tror du att det var någonting som satte ner din häst idag? Nej, det kan jag inte säga. Det kan man inte svara på än. Men senast hostade hon ju rejält. Det har hon inte gjort idag. Så att, nej, jag vill inte ta någon ifrån de andra för de var riktigt, riktigt bra. Vi tar det så och kör försiktigt hem. Tack. Och vi kikar till det hela igen här. Ja, det var en imponerande vinnare vi fick. Ja, verkligen. Jag tror inte det främst var på topp. Sen, det bara trodde jag nästan skulle vinna här. Men hon tappade lite trav en liten bit här. Så Tobbe får bärarna lite. Sen går hon ju bra sen sista biten in mot mål. Och visar att hon är klart på gång, det bara. Och det tycker jag är kul. Mm. Lennart, vad vill du tillägga här? Nej, men det är väl sagt det mesta att Double här gör ju ett bra lopp, går utvändigt och jag tänkte då Dear Friend fick sitta och bestämma så är nästan 15 första tusen att det blir svårt att rå på, men hon tuggade ner dem och den måste ha gått fort sista sju här. Mm. Riktigt fort måste det gå, då Dibaba styrdes på och gör det jättebra. Kul även som du sa med Dibaba att den är på väg lite grann, för idag såg också bra ut, men den här avslutningen sista sju, vet man, vinner på 12-9, vad rundar man på? Man måste ha kört 10 någonting sista 10,5 sista 1000, va? Ja, gick nog under 10 sista 700 här, för det var. Ja, ja, och ut i tredje spår med Dibaba, det är ju inte lätt då. Och Shadowgar var med emellan också, så det var rättvist vinnare, det är ju ingen snack om saken. Och ett fint lopp får vi säga, trots att två av både Cashgrove och Melby Filen hade återbud, så blev det vad vi hade hoppats lite. Ja, verkligen. Det här loppet såg man ju fram emot och blev inte besviken heller. Nej. Ska vi sammanfatta? Vi har ett resultat, då tar vi det först. Och noterar att Double Exposure betalar på vinnarspelet 1,92. Tvillingen med Dear Friend 2,40 och med Dibaba som trea på trion 14,49. Ja, ja. Det är lugnt. 12 och 9 vinnartiden som vi kunde